Att skapa en arbetsmiljö som passar för många är viktigt för oss. Det ska vara lätt att jobba hos oss. Det är viktigt att vi alltid utrustar våra kontor på lika villkor, oavsett om det är ett huvudkontor eller om det är en bodetablering, att det finns en god hygien. Det ska finnas tillgång till det man behöver helt enkelt. Jag heter Camilla Hertman-Frilander och jag är arbetschef på Peab i Örebro. På Peab i Örebro så införde vi för 2 år sedan mensskydd på våra arbetsplatser. Inte bara på kontoret utan även på våra byggarbetsplatser. Det här är ett sätt för oss att jobba med frågor som kanske är lite tabubelagda. Den här satsningen har bidragit till att vi öppnar upp och vågar prata om saker. Det bidrar till ett bättre arbetsklimat. Och sen löser den ju en praktisk fråga som vi ibland som kvinnor stöter på. Vi har ju infört det här med mensskydd på våra arbetsplatser. Vad tänker du om det? Jag tycker det är jättebra eftersom jag som tjej då har moment ibland och man vet ibland inte riktigt när det kommer och då är det jättepositivt att det har kommit ut på byggarna. Om man inte hade med sig själv så var man ju tvungen att ta sig till någon affär eller så. Och nu underlättar det ju väldigt mycket mer för man behöver inte ta sig från bygget och jobbet kan fortgå. Från det att vi tog initiativet till att införa mensskydd här på våra arbetsplatser så har våran leverantör av byggbodar också tagit in det här i sitt sortiment. Och det gör att vi nu enkelt kan beställa det ifrån dem och se till att alla framtida byggarbetsplatser också blir utrustade med mensskydd. Just nu så befinner vi oss ute på Lidingö i en etablering. För något år sedan så tog vi initiativet om att skapa ökad möjlighet för inkludering på våra arbetsplatser oavsett om man är kvinna, man eller annan religion och så vidare. Och då kände vi att det här måste vi få till, att skapa avskildhet mellan där man byter om och där man äter. Så det här är ett initiativ att utrusta samtliga arbetsplatser med avskildhet till dusch och ombyte. Och det som var lite grann i mitt huvud när idén togs fram, jag tänkte ju bara på kvinnor, men det kom ju fram ganska tydligt att det var ju männen också som ville ha avskildhet också när vi duschar och byter om. Så det har varit ännu bättre än vad vi kunde tro från första början också. Absolut. Vi vill ju ha fler kvinnor i våran bransch. Och då känns det ju ganska naturligt att saker och ting förändras också. Och där inkluderas ju etableringar, bodar, duschutrymmen med mera. Så att det föds ju fram bra idéer när vi får in flera kvinnliga hantverkare. Ja, men det är ju en bra variation. Man får ju bättre tankar än att bara ha killar och män och sånt på arbetsplatsen. Det kommer ju mycket bra tankar från bägge hållen och man utvecklas som person. En mix av kvinnor och män, det är väl aldrig fel. Rätt folk på rätt plats i alla branscher är ju optimalt. Det är ju många positiva effekter. Dels så är det jargongen går ner, alltså den hårda jargongen. Det blir ett annat klimat. Vi börjar titta lite grann på kanske lite lättare maskintyper. Det finns arbetsmetodval som vi kan förenkla. Och det är bara positivt för alla i byggbranschen. Det är otroligt viktigt för vår resurssättning framöver och möjligheten till att hitta den kompetens vi behöver i framtiden. Men det är även medarbetarna i sig som vinner på det. Genom att vi skapar attraktiva arbetsmiljöer så trivs de hos oss. Så det är egentligen både en vinning för medarbetare och företag. Det är bara att vi ska få saker och ting att hända. Det är ju det som är det viktiga. Vi kan ta skärmväggarna, vi har menssäkrade toaletter. Vi pratar arbetskläder, det pratade vi otroligt mycket för flera år sedan. Och det var inte lätt att få tag i arbetskläder för kvinnor. Där har vi på GM utvecklat klädessortimentet otroligt mycket. Det tar ju inte slut förändringarna där. Så det finns utmaningar men det går att övervinna dem också om vi gör slag i saken. Den största utmaningen var nog mina egna fördomar eller tankar kring att införa det här och att det skulle vara svårt och att människor skulle tycka att åh vad jobbigt att prata om de här grejerna. Men när jag började prata och öppna upp så var alla andra väldigt mottagliga och kände att det här är en självklarhet. Det här är inte svårt.